Varmt välkomna till detta seminarium. Får jag be om lite tystnad? Om ni kan sätta er ner och så kan vi dra igång detta seminarium om livsmedelsinnovation. Ja, då kan vi börja. Jag heter Mats-Erik Nilsson och har skrivit 5 stycken böcker om livsmedelskvalitet ur ett konsumentperspektiv. Och sen under de senaste 3 åren har jag varit chefredaktör för en tidning, ett annorlunda matmagasin som heter Hunger. Jag har inte skrivit särskilt mycket om innovation eller forskning och utvecklingen av livsmedelsområdet. Men precis som alla andra konsumenter så är jag förstås intresserad av en hållbar utveckling på livsmedelsområdet som leder till bättre produkter på butikshyllorna och samtidigt är så skonsamma för miljön som möjligt. Och det är ju det vi ska prata om under den här fullmatade timmen. Hur ska vi skapa bättre förutsättningar för forskning och utveckling inom denna sektor som vi bokstavligen inte kan leva utan? Och vilka jobb kan det ge? Av de 11,4 miljarder som Vinnova delade ut mellan 2010 och 2014 så var det 0,07% som gick till livsmedelssektorn. Det är inte särskilt imponerande. Men nu hoppas ju många svenska företag, innovativa företag och institutioner på att få vara med om verkligt stora satsningar istället på den europeiska scenen. I november så fattar EU beslut om en så kallad KIC, Knowledge and Innovation Community, som är EU:s största satsning på forskning inom livsmedelsområdet någonsin. Och förhoppningen då i Sverige är att man ska välja det som kallas för Food Nexus Europe, där Sverige ingår och där Skåne spelar en ganska stor roll. Vilka är förutsättningarna för att det här ska kunna bli verklighet? Och vilken betydelse skulle en sån långsiktig forskningssatsning få för den svenska livsmedelssektorn? Hur kan globala utmaningar rörande hälsa, miljö och lågt konsumentförtroende, det senare är ett ämne som jag känner gott väl till, vändas till innovationsmöjligheter för livsmedelssektorn? Kan mackor med larver som pålägg, fiskodlingar i ladugårdar och svenska jätteräkor skapa jobb som kan lösa och dessutom samtidigt lösa globala problem? Och vilken roll kan vi konsumenter spela? Vi som alltid får skäll för att vi gör fel val i butiken och slänger för mycket mat. Kan vi vara en del av lösningen på något sätt? Och på det politiska planet så är det många som nu under det här seminariet kommer spetsa öronen. Och för att till exempel få veta, kommer regeringen att uttala ett tydligt stöd för den här livsmedelskicken? Alltså om nu den svenska kandidaten, den variant som Sverige är med i och satsa på om den vinner. Kommer regeringen att satsa pengar på det och särskilda resurser? Och den här industriparken som man nu pratar om, Food Valley of Bjuv, som är den offensiva satsningen på livsmedelsföretagande som nu uppstår när Findus lägger ner. Kommer den att få stöd från regeringen? Vi har samlat några nationella och regionala politiker samt företag och viktiga aktörer som arbetar med livsmedelsinnovation för att diskutera detta och förhoppningsvis ta några steg framåt under den här timmen. Programmet ser ni här. Här står i alla fall något av de frågeställningar som ska tas upp. Det handlar om 2 paneldiskussioner. Men innan det är dags för de här paneldiskussionerna så kommer statssekreterare Elisabeth Backteman att presentera regeringens arbete med landets nya nationella livsmedelsstrategi. Hur konkreta är era visioner? Ordet är ditt, Elisabeth. Tack så mycket. Ja, tack för inbjudan att vara med och prata här idag. Jag tänkte egentligen prata om 2 grejer. Dels om regeringens arbete med nationell livsmedelsstrategi för att sätta in den här frågan som är det specifika för det här seminariet i ett lite större sammanhang. Och sen tänkte jag säga någonting också mer riktat kring den här foodkicken som du nämnde här. Under det senaste året så har regeringen arbetat med att ta fram en nationell livsmedelsstrategi. Och det här är
historiskt i Sverige. Vi har inte haft en samlad strategi på nationell nivå om hur vi ser på Sveriges livsmedelsproduktion. Det här är en strategi som ska vara långsiktig. Den ska blicka in fram mot 2030. Den ska sätta upp en vision och den ska sätta upp övergripande och mer specifika mål för svensk livsmedelsproduktion. Och det här handlar om att ta ett helhetsgrepp, att se på livsmedelsproduktion från primärproduktionen och genom hela värdekedjan till konsumentledet och också hur vi kan exportera mer av svenskt livsmedel. Tanken är att strategin ska vara en plattform för fortsatta arbeten och i ett första skede så handlar det om att titta på vad är det offentliga åtagandet, vad kan politiken och vad kan myndigheter och så vidare göra. Men det här är ett arbete som kommer behöva ske i bred samverkan med alla aktörer i livsmedelskedjan. Vi hoppas att strategin ska bli något av en game changer för svensk livsmedelsindustri och livsmedelsproduktion. Ska vi se om jag lyckas byta bild. Jag skulle rikta däremot. Händer det något? Ja, bra. Lite grann bara om den stora bilden här. Vad är det för utmaningar vi står inför? Det är ganska många, det är ganska stora och det är globala utmaningar när det gäller livsmedelsproduktion. En viktig är ju, som alla känner till, att vi har en ökande världsbefolkning. Antalet medborgare växer snabbt. Vi får också i och med det och i och med att folk får det bättre och bättre ekonomiskt en stor ökad efterfrågan på mat. Och FN menar att efterfrågan kommer att öka med 60% globalt fram till 2050. Vi har också klimatomställning och andra miljöproblem som skapar utmaningar för livsmedelsproduktionen på många platser i världen. Vi har ett antal svenska utmaningar och en sån är ju att svensk livsmedelsproduktion har minskat sedan EU-inträdet. Och den här trenden måste vi vända. Våra svenska företag agerar inte bara nationellt utan möter en väldigt, väldigt tuff världsmarknad med en hård konkurrens. Och vi vet också att svenska producenter genom hela värdekedjan har ett relativt sett högt kostnadsläge. Men vi har en hel del styrkor också. Vi har faktiskt fantastiska naturliga förutsättningar för livsmedelsproduktion i Sverige. Vi har stor tillgång till mark. Vi har stor tillgång till vatten som är viktigt när det gäller livsmedel. Vi har vilt i våra skogar och vi har bär och svampar. Vi har väldigt fina fiskevatten och så vidare. Vi har också en djurproduktion som håller väldigt, väldigt hög kvalitet. Vi har ett förebyggande djurhälsoarbete, vi har hög djurvälfärd och ett gott djurskydd. Och allt det här har lett till att vi har EU:s lägsta antibiotikaanvändning i vår livsmedelsproduktion i våra djurbestånd. Och det här är någonting som är viktigt att komma ihåg. Om man tittar på vad EUs medborgare nu värderar så ser man att den här typen av värden blir viktigare och viktigare. Det kom alldeles här innan sommaren en sån opinionsundersökning. Väldigt intressant. Vi har också en väldigt välutbildad befolkning. Vi har duktiga bönder och producenter i hela livsmedelskedjan. Så vi har ett bra know-how. Nu ska vi se, det här är sån här man ska klicka fram, tror jag, sådär. Alltså potentialen då i svensk livsmedelsproduktion måste vi ta tillvara här. Maten kan ju som bekant inte väljas bort. Vi måste alla äta. Frågan är bara var ska maten produceras? Vilken landsbygd är det som ska producera maten? Och här menar regeringen att vi har en unik chans här och vi kan inte missa det här tillfället att vara med och bidra till den globala efterfrågan på hållbart producerade livsmedel. Och det vore en väldigt oklok politik om vi skulle fallera här. För effekten av att vi inte tar den här stafettpinnen det är att vi kommer importera istället. Och vi vet också att med importen så kommer sämre livsmedel på konsumenternas tallrikar om man generaliserar. Med en högre miljöpåverkan, med ett sämre djurskydd, med mer antibiotika till exempel. Vi tänker oss då en strategi som ska ha en tydlig vision. Den ser ni där uppe. Vi vill också ha ett övergripande mål för
den här strategin. Och där är det viktigt att vi har några olika ben. Produktivitet är ett väldigt viktigt ben för svensk livsmedelsproduktion. Men också naturligtvis hållbarhet. Och det är också viktigt att efterfrågan styr livsmedelsproduktionen. Det som konsumenterna efterfrågar måste vi kunna svara an på med vår produktion. Då ska vi se, hur ska vi då jobba här mot 2030 som är visions- eller strategidatumet året? Alltså här är det jätteviktigt att vi kommer samman alla stakeholders i den här värdekedjan. Vi politiker ska göra vår del av läxan. Vi har en hel del verktyg i vår verktygslåda och de ska vi försöka använda så smart och effektivt som möjligt. Men vi kommer också behöva ha en samverkan med övriga aktörer. Vad vi kommer göra från politikens håll det är att när vi lägger livsmedelsstrategin på riksdagens bord, vilket vi hoppas kunna göra här efter sommaren. Vi sitter nu i väldigt intressanta samtal med de borgerliga partierna därför att vi vill ha en långsiktig strategi. Den ska bära in till 2030. Den ska hålla eventuella regeringsskiften. När vi lägger den här strategin på riksdagens bord så kommer regeringen också presentera en handlingsplan med en rad åtgärder för vad politiken kan bidra med i en första vända. Den här handlingsplanen kommer sedan att uppdateras kontinuerligt och fyllas på. 2030 det är ändå 14 år framåt i tiden och vi vet att det händer massor med saker som vi måste anpassa oss till. Och samverkan som jag sa, här krävs det ju att vi kompletterar med aktörernas olika verktyg och gör det här tillsammans. Det behövs ett gemensamt handslag helt enkelt. Och vi har ju fina exempel på det. Vi har svenskmärkningen som lanserades här för ett tag sedan från Sverige. Vi har jobbat väldigt fint tillsammans när vi hade en kris i grisbranschen som nu för övrigt går väldigt bra. Och vi har jobbat också tillsammans i olika forskningssammanhang där här LIFT är ett exempel, en forskarskola. Okej, som jag sa då så en proposition på riksdagens bord och riksdagsbehandling hösten 2016, förmodligen våren 2017. Vi lägger en handlingsplan där vi visar vad vi från regeringen är beredda att göra i en första vända. Vi kommer ha ett nationellt råd där vi samlar alla intressenter och aktörer för livsmedelskedjan för att kontinuerligt kunna spela in utmaningar och ta oss an de här problemen som dyker upp och också kunna komma med lösningar. Vi kommer ha ett särskilt sekretariat på Näringsdepartementet och vi kommer också att utse en speciell kontaktperson som kommer ha ett särskilt ansvar i fortsatta arbetet. Och sist men inte minst så avsätter regeringen närmare 1 miljard kronor under den kommande femårsperioden för att jobba med att omsätta livsmedelsstrategin i verkligheten. Så nu är det lite grann upp till bevis. Hinner jag säga några ord till? Du har 2 minuter. 2 minuter, ja. Då tänkte jag säga någonting om det som Mats Erik tog upp här med den här foodkicken som nu är på gång. Det är ju som du sa också, kunskap, innovation och forskning kring livsmedel är ju tyvärr ett eftersatt område i Sverige. Det var ju bara knappt någon promille som avsätts av de totala forskningsanslagen. Och det här är ju otroligt viktigt att vi förbättrar oss på det här området. Och när det gäller livsmedelskedjan så är ju den mångvetenskaplig. Det är ju massor med olika aspekter som omfattas här från jordbruks- och trädgårdsproduktion. Vi har hälsofrågor, nutrition och så vidare. Och här ser vi ju dels att vi har satsat för lite pengar på forskning på de här områdena. Vi ser också att ett antal företag har flyttat sina forskningsverksamheter till andra länder. Så att forskningsfrågorna, innovationsfrågorna kommer vara väldigt centrala i den nationella livsmedelsstrategin. Kommer också förhoppningsvis, vi sitter ju nu och förhandlar och diskuterar innehållet i den kommande forsknings- och innovationspropositionen. Och där är ju min förhoppning att vi ska kunna göra ett stort lyft när det gäller livsmedelsforskning. Den här arbetet som är på gång nu med Food Nexus och Öresunds
regionen är ju någonting som är väldigt, väldigt intressant. Det är ju både det privata och det offentliga som har gått samman här. Det är den största satsningen någonsin i ekonomiska termer. Och här hoppas vi ju att vi ska få till stånd ett så kallat co-location center i Lund och Köpenhamn som ska kunna täcka in, förutom Sverige och Danmark, även Norge, Tyskland och Polen. Och det här är ju väldigt, väldigt intressant och bra, någonting som regeringen stödjer helhjärtat. Det finns fantastiska möjligheter att kunna lyfta fram den svenska livsmedelsstrategin. Men också att kunna bjuda in och fysiskt på plats att säga, ha seminarier och konferenser där vi kan synliggöra svensk livsmedelsproduktion och så vidare. Och livsmedelsföretagen kommer kunna dra nytta av den här lokaliseringen. Vi vet också att det finns väldigt spännande forskningsinfrastruktur i Lund. Och det här är någonting som då kommer att kunna nyttjas. Och sen inte minst att Skåne är ju en väldigt central livsmedelsregion i Sverige med ett väldigt intensivt produktion. Så att det är ju mina förhoppningar verkligen att Food Nexus ska vara framgångsrika här. Vi ska få till det här co-location-centret och kunna använda det på allra bästa sätt. Går du att säga någonting om pengar? Har ni några pengar? Ja, alltså, vi får väl se lite grann var det här landar nu. Det finns ju pengar avsatta här nere via Vinnova till exempel, kopplat till Bjuv och så vidare. Vi har SLU som en viktig aktör här. Så att en hel del pengar är ju redan avsatta här. Men det finns inga nya pengar. Om man tänker den här miljarden som du pratade om under de här 5 åren. Finns det några pengar som kan gå till det här inom det, från de pengarna? Det återstår väl att se lite grann hur en konkret förfrågan skulle kunna se ut ifrån om vi nu hamnar i en situation där vi får det här co-location-centret. Så får man ta upp diskussionen därifrån. Så ni väntar med på ett äskande om pengar, eller? Ja, jag skulle inte vara förvånad om de kommer ett äskande om pengar, om jag säger så. Men det är väl för tidigt att säga någonting om det. Du kan inte säga någonting om storleksordningen, hur stora resurser ni kan satsa. Det är jag inte beredd att göra idag. Och inte heller på den här industriparken i Bjuv. Ja, där har vi ju avsatt pengar, dels via Vinnova ligger det 20 miljoner kronor och vi har pengar via SLU till det arbetet. Så att det är de pengar som finns avsatta nu. Ja. Som man kan säga nu. Okay. Tack så mycket, Elisabeth Backteman. Ja. Nu ska vi bli lite mer, ännu mer konkreta och komma in på vad innovation inom livsmedelssektorn kan handla om i praktiken. Oatly, som med sina havrebaserade drycker och glassar betraktas idag som en framgångssaga. Finns det några liknande projekt på gång? Vad krävs i så fall för att de ska få luft under vingarna? Och var finns de nya jobben när stora livsmedelsindustrier som Findus i Bjuv lägger ner? I panelen har vi här då Lotta Törner som är vd för Livsmedelsakademin. Kommer där. Josefin Strömberg som är vd för Kvicket. Företaget, ett innovationsföretag. Och sen har vi Kristina Lindahl von Sydow som är vice vd och samhällspolitisk chef för Livsmedelsföretagen. Ni får göra korta inledningar, väldigt korta. Lotta får börja. Jo. Tack så mycket. Lotta Törner, vd Livsmedelsakademin. Vi arbetar med frågeställningar kring en innovation som är så stor att ingen ensam aktör kan driva dem själv. En sådan är Foodkicken. Snabbt. Josefin Strömberg heter jag och är vd för livsmedelsföretaget Kvicket. Och vi introducerar insekter som det nya proteinet. Så jag tänkte vi bara vilja kolla snabbt. Vilka av er har hört talas om fenomenet med att äta insekter? Nästan alla, vad kul. Nästa fråga, hur många har gjort det? Ja, precis. Hur många har gjort det? Ganska många, fantastiskt att se. Det är så att många, när man pratar om att äta insekter, så ser många framför sig en gräshoppa på en gaffel eller en larvmacka eller vad det nu kan vara. Vi vill ta ett lite annat grepp på det med bakgrund i att insekter är bland de mest miljövänliga proteinerna man kan framställa av många anledningar. Vårt mål är att ta fram produkter som kan ersätta köttet på tallriken. Och i dagsläget så säljer vi ett mjöl som är gjort på syrsor som man kan använda i bakning och matlagning. Men i förlängningen så vill vi göra samma resa som vegoalternativ som soja till exempel har gjort. Och vi planerar på att lansera 2 nya
produkter till hösten. Vi i Sverige så är insekter fortfarande inte godkänt som livsmedel. I Nederländerna, där vi nu har vårt företag, så är det det. Så det är väl ett av de problemen som vi ser, att man tolkar livsmedelslagstiftning olika i olika länder. Och vad tycker du om det? Det är ju väldigt tråkigt. Det är ju en fråga jag skulle vilja ställa till alla som jobbar med livsmedelspolitiskt, om det är så att man då tycker att Belgien och Nederländerna till exempel har en osäker livsmedelshantering när man har valt att godkänna insekter. När man i Sverige, man då hävdar det. Men i Nederländerna har man gjort riskbedömning att det här är säkert och bra på många sätt. Och att det är inte bara aktörer. Nederländerna, va? Det är flera andra länder också? Nederländerna, Belgien, Italien, Frankrike, Storbritannien är väl de som är längst fram. Får man ställa en tråkig konsumentfråga? Smakar inte bra trist? Eller hur ska, får man det där gott, liksom syrsor och sådär? Det är en berättigad fråga. Många har ju den. De flesta när de smakar på våra produkter brukar säga, men det här smakar ju inte insekter. Och då brukar jag fråga, men hur många insekter har du smakat? Ofta noll. Men vårt mjöl smakar nötigt. Nötigt? Så att det inte bara är neutral. Nej, ganska neutral, men ett nötigt smak. Så det passar väldigt bra med sånt som nötter brukar passa bra med. Okej. Är det din tur? Ja, tack. Kristina Lindahl från Sydow. Precis. Jag kommer från bransch- och arbetsgivarorganisationen Livsmedelsföretagen. Vi representerar ungefär 850 livsmedelsproducerande företag i Sverige. Framförallt då förädlingsledet. Så det är allt ifrån bondeägda kooperativ som är ganska nära primärproduktionen till högteknologisk industri kan man säga, och ingrediensföretag. Och hur ser du på behovet av innovation? Det är mycket stort. Och vad behöver man göra då? Hur kan man underlätta den innovationen? Till exempel från stat och samhällets sida. Alltså det är ju ingen enkel fråga att säga att ja, det räcker med att satsa mer pengar. Det kommer att behövas satsas pengar eftersom livsmedelsföretag i Sverige, om man tittar inom den svenska industrin som vi är en del av, så satsar livsmedelsföretag lägst andel av sina resurser på forskning och utveckling och innovation. Mm. Om man jämför med till exempel skogsindustrin, trä och skogsindustrin. Men varför är det så då? De har väldigt låga marginaler. Företagen är extremt pressade. Som vi hörde att Elisabeth Backteman sa, så är det ju en global konkurrens på livsmedelsområdet. Det är en ganska stor andel import också. Från länder där företag har betydligt lägre produktionskostnader till exempel. Jag är i grund och botten för frihandel, absolut. Men svenska företag är väldigt pressade just nu och har låga marginaler. Och då blir det svårt att satsa de där extra pengarna på forskning och innovation. Till det kommer att utbildningsnivån i svenska livsmedelsföretag är lägst om man jämför med övrig industri till exempel. Vi har lägst utbildning när det gäller gymnasie och vi har lägst andel forskarutbildade också. Så att det finns ju få personer på företagen som har förmåga att ta emot den här nya kunskapen och omsätta den i nya produkter. Men vem ska göra någonting åt det? Är inte era medlemsföretag då, eller? Ja, delvis så måste de ju rekrytera in ny kompetens, absolut. Men det måste ju också utbildas nya personer som kommer ut ifrån universitet och högskolor. Och det gör det inte i tillräckligt hög grad. Så det finns ju inget enkelt svar. Man måste börja nerifrån och fylla på uppåt. Mm. Men en forskningssatsning och även då till exempel den här foodkicken vore ju självklart en oerhört viktig injektion i den här branschen. Men det är inte så enkelt som att det räcker med mer pengar. Man måste få in kompetens och höja kompetensnivån hos redan befintlig personal genom validering till exempel. Ja, Lotta Törne, du var väldigt snabb där. Nu får du chansen att komma igen. Tack så mycket. Jag lyssnar ju här med spänning till vad man sa om den nya livsmedelsstrategin. Och jag noterade långsiktighet, tack och lov. Det är om man arbetar med mat, dryck, livsmedel så arbetar man med komplexitet. Det behövs en långsiktighet för att göra förändringen. Jag hade hoppats på spetsighet. Inte more of the same, utan nu ska vi faktiskt ta ett tag och göra nya saker. Jag önskar ordet världsledande någonstans. När vi pratar mat så blir vi ofta lite också, vi blir lite klappade på axeln. Andra branscher så går vi ut och säger att ja, här ska vi ta ett lead, här ska vi verkligen bli bra på någonting. Det gör vi sällan när vi pratar livsmedel. Vi ska bli lite bättre, vi ska få lite mer pengar, vi ska göra lite mer forskning. Varför är det så då? Därför vi sätter inte ordentliga mål.
Och för att målen kräver förändring, det du tar upp här med talangerna, ja, först måste vi ha ett system. Vi har fantastisk forskning, men vi har en dålig lagstiftning för att omsätta den i bra produkter. Så att det är, och vi har en offentlig sektor där vi skulle kunna använda de här i mycket högre grad, men då behöver vi bli bättre på innovativ upphandling. Så, och jag hoppas också i den här livsmedelsstrategin att det faktiskt tas höjd för helt nya samarbeten. Vi kan inte betrakta det här som en bransch. Vi är ju sammankopplade med förpackningar. Vi är sammankopplade mot en hel rad andra saker. Och jag hoppas också få läsa någonting om digitalisering. Får jag säga en sak där, ja, när du säger det här med att man inte har tagit livsmedel på allvar på det viset. Jag känner igen från min bransch då, jag har jobbat som journalist i 30 år. Och när jag på Svenska Dagbladet inrättade, jag var redaktionschef där, en reporter som bara skulle bevaka livsmedelsområdet. Så sa de på redaktionen, va? Ska han bara skriva om mat? Det är detta lilla smala ämne. Och det var intressant att tidningen hade då en tennisreporter, en ballettreporter, en reklamreporter. Men mat var ju liksom så himla smalt. Och då har jag tänkt efter, vad beror det på? Är det för att kvinnor håller på med mat sen urminnes tider och att det är därför så trivialt? Eller vad är det som har gjort detta? Liksom det, på något vis är det liksom styrmodigt behandlat. Liksom. Ja, men jag tror att det är så att det är enkelt för alla äter vi. Och sen så när vi börjar titta på det utifrån en produktionssynpunkt och framförallt utifrån en innovationssynpunkt, så ser vi hur oerhört komplext det är. Och vi är naturligtvis inte särskilt riskbenägna, vilket knyter an till det du pratar om här om insekter. Vi accepterar lite fel i en ny telefon, men det är inte så kul om jag talar om att när du har druckit ur det glaset att du där kan komma lite effekter som du inte har räknat med. Så det är några buggar. Så det är, mat är underbart komplext och underbart enkelt. Ja, just fint. Jag ska vilja lägga till här. Vi är riskbenägna, kan jag säga. Nej, men det jag ska lägga till i den här diskussionen och det jag jättegärna hade velat se i livsmedelsstrategin, jag hoppas kommer, är hur man implementerar regelverket inom livsmedelssektorn. Och vi är ett exempel på företag som drabbas av det. Och det är också en av anledningarna till varför den här branschen inte växer som den ska i Sverige och varför företag i vissa fall lägger ner. Det finns en EU-lagstiftning som heter Novel Foods-lagstiftningen. Lagstiftningen som innebär att mat som släpps ut på marknaden eller som inte har konsumerats innan den, jag tror det är 15 maj 1997, måste godkännas på ett helt annat sätt än mat som konsumerades innan dess. Och insekter tolkar då Sverige är en novel food. Och det här innebär att vi inte lyder under samma lagstiftning som annan mat, utan det ställs mycket, mycket högre krav på oss. Och det är okej. Men däremot så hanteras inte våra ansökningar på det sättet, och det tar väldigt, väldigt lång tid. Det här är ett problem som vi delar med massa andra typer av nya livsmedel, såsom alger eller stevia, som ni säkert talas om. För stevia tog ungefär 12 år att komma ut på marknaden. Även fast man vet att det här är mycket mer miljövänligt än socker, och det finns hur många... Så vilket är ditt önskemål? Vilket är ditt krav? Ja, till exempel till politiker och myndigheter? Mitt önskemål är att det måste bli väldigt prioriterat med regelförenklingar. Både det, men också att det går snabbare att hantera de regelverk som finns på plats. Det är klart att livsmedel ska vara säkra. Det vill alla livsmedelsbolag. Men det måste också aktivt arbetat med att i sådana fall hantera ansökningar och se till att det går lite snabbare än vad det gör idag. Så ni kräver inte egentligen mer pengar i form av subventioner och liknande, utan en annan hantering och typ en annan regeltillämpning? Ja, men precis. Vi är ett innovativt livsmedelsbolag som har gjort en trendspaning. Vad är ett miljövänligt och näringsrikt livsmedel som vi kommer kunna äta i framtiden? Jo, insekter. Det är inte någon som har gett pengar till oss för att vi ska komma på det här, utan vi är entreprenörer som har sett den här potentialen och vill arbeta med det. Och det har inte krävts några offentliga medel överhuvudtaget. Men däremot möts vi hinder på hinder på hinder på hinder. Och det finns ingen service minus överhuvudtaget i många myndigheter för att hjälpa oss att komma fram med det. Och det är att göra regelförenklingar och hjälpa snarare livsmedelsföretag att veta hur man ska hantera regelverket är någonting som är betydligt mer kostnadseffektivt än sådana här stora satsningar. Så jag tycker att den delen behövs också. Ja. Jag antar att du håller med, Kristina? Jag kan absolut bara instämma på den punkten. Det är klart att vi måste ha ett regelverk som är anpassat efter en utveckling där det
vi måste utveckla nya livsmedel. Det kommer att finnas en efterfrågan på nya livsmedel. I just Novel Foods-förordningen så verkar det ju finnas någon form av föreställning om att vi har redan alla livsmedel som behövs. Den kommentaren har vi fått ifrån olika Europaparlamentariker när det diskuterades en ändring av en av bilagorna till den förordningen. Alltså bara, men vadå, vi behöver väl inte ny mat? När du säger nya livsmedel, vad är det? Som är lite mer konkret här. Vad är, förutom då syrsor? Ja, alltså det kan ju vara, alltså som du sa, stevia till exempel. Mm. Det kan ju vara nya produkter också, men det är ju framförallt att man hittar då sätt att äta sånt som vi kanske inte har tänkt på att vi kan äta tidigare. Mm. Jag har inga exakta produkter, men det handlar ju om att man måste ändra sin förespegling eller föreställning om vad mat och livsmedel är. Mm. Sen skulle jag säga att en oerhört viktig fråga i det här, det är ju också att hinna ställa om, att företagen ska kunna ställa om när det kommer konsumentefterfrågan på innovation till exempel. Och där är ju en stort problem för svenska livsmedelsföretag att själva produktionen är låg automationsgrad. Mm. Och när vi pratar digitalisering, som man gör för övrig industri, så är livsmedelsföretagen väldigt långt efter. Okay. Och det handlar ju återigen om marginalerna. Mm. Det finns inte marginaler att investera i ny produktionsutrustning. Och gör man det så har en stor del av arbetskraften inte rätt kompetens för att hantera de nya produktionslinjerna till exempel. Och det är ju också en sak som man måste ha med i beräkningen när man säger att vi ska satsa på och utveckla Sverige som livsmedelsproducerande land, vilket jag absolut ser att vi har alla förutsättningar att göra, men man måste ta ett helhetsgrepp. Okej, tiden är alldeles strax ute. Vi har en politikpanel med 5 stycken hungriga politiker också. Du får säga någonting väldigt snabbt, Lotta. Ja, frågan du ställde, vad är det för nytt? Då är det ofta så att vi tänker nya produkter. Jag tror att det är mycket, mycket mer än så. Jag tror det är att vi samtidigt som vi tar fram det nya måste vi arbeta med konsumentförtroendet. Det är kanske koncept av hälsosamma produkter som förebygger sjukdomar. Det är ett nytt sätt att producera i cirkulära system. Det är nya ingredienser, nya produktionsmetoder, nya sätt att handla. Så igen, det är en hel kedja där vi behöver arbeta med innovationen på alla områden och livsmedelsstrategin både på EU-nivå i foodkicken och det nationella behöver ta höjd för detta. Perfekta slutord. Tack så mycket. Nu är det dags för politikpanelen. Vi ska få lyssna till Monica Haider som är socialdemokratisk ledamot av miljö- och jordbruksutskottet. Kristina Yngve som är centerpartist och vice ordförande i samma utskott. Märta Stenevi som är miljöpartist och regionstyrelsens första vice ordförande i Region Skåne. Pontus Lindberg, moderat regionråd i Region Skåne. Och Anders Månsson som är socialdemokratisk kommunalråd i Bjuv. Tanken är att de ska stå i rätt ordning här så att ni förstår vem som är vem. Frågan är hur ni ser på behovet av innovation i livsmedelssektorn. Och dessutom, om nu EU beslutar att vi får den här aktuella livsmedelskicken, vad tycker ni att vi ska göra av denna möjlighet? Även här handlar det om korta inledningar förstås. Vill du börja, Monica? Ja, absolut. Och tack så mycket för att få vara med här idag. Jättekul och intressant samtal tidigare. Ja, det är klart att behovet av innovation är ju gigantiskt och det har vi hört här tidigare av de föregående talarna. Och det är ju inte bara inom livsmedelssektorn utan det är inom flera områden för att det sträcker sig över flera forskningsområden. Det är inte bara livsmedel. Och vi behöver utveckla nya livsmedel av många olika orsaker. Till exempel miljön. Vi behöver äta mindre kött. Vi behöver hitta andra proteinkällor. Men vi behöver också utveckla de livsmedel som vi redan har av olika anledningar. Vi har diskussioner om växtskyddsmedel till exempel, godkännande och icke-godkännande. Vi behöver utveckla mer livskraftiga
vad heter det, grödor, så att man inte behöver använda lika mycket växtskyddsmedel, men också utveckla växtskyddsmedel. Så det är liksom gigantiskt område. Så att säga att livsmedel eller mat är smalt, det tycker jag definitivt inte. Nej, efter ett inte, par inte, jag, inte jag heller. Nej. Och sen har vi hela den här sidan då som också kom upp här. Vi har en låg utbildningsnivå. Vi lägger lite pengar på forskning, både företag och staten. Och vi behöver höja kompetensen och validering och så vidare. Så det finns gigantiskt mycket att göra. Och det är klart att förväntningarna på livsmedelsstrategin är väldigt stora. Och det ställer ju också stora krav på regeringen och ja, oss som sitter i riksdagen givetvis. Och vi kommer ju kunna svara upp till en del. Men det är klart att vi kommer inte kunna tillfredsställa allt. Det är jag helt övertygad om. Och den här livsmedelskicken som alla pratar om här. Hur ser du på den? Ja, den klickar ju väldigt väl in i livsmedelsstrategin och att utveckla livsmedlen i Sverige. Så det vore ju fantastiskt bra om vi får den. Mm. Och det tror jag kommer ha stor betydelse för Sverige, för hela Sverige, inte bara för Skåne givetvis. Ja, tack så mycket. Kristina Yngve, det är din tur. Tack så mycket. Ja, det finns såklart behov av innovation i livsmedelssektorn. Jag skulle säga att vi har varit väldigt duktiga på innovation inom produktionen. Alltså inom lantbruket och inom industrierna har försökt att vara innovativa för att vara mer produktiva eller använda mindre resurser. Men sen så kan jag ju säga, jag är själv lantbrukare, jag kan ju säga att man sen inte riktigt har lyckats med att när man ska nå ut till konsument i att produktutveckla. Man förutsätter lite grann att det är folk fortfarande vill ha kalops, och då har man samma produkter där och tänker inte riktigt vidare. Så där ser jag absolut att det finns behov av innovation, att tänka ut nya produkter och hitta vad det är konsumenten vill ha. Men jag ser också att det finns behov av innovation när man tänker förpackningar, att man inte bara tänker mat utan man tänker även det som finns runt omkring maten. Tetra Pak är ett jättegott exempel på där man tänker innovation, där man använder biobaserade produkter för att ge maten ett extra mervärde. Det finns tjänster som är innovativa, det finns crowdfunding i Skåne där man då säljer vanligt kött men på ett helt nytt sätt, där man köper in sig som andelsägare, där man får ett helt annan koppling till maten. Så att jag tror att det finns flera olika delar av innovationen som vi måste bli bättre på. Och att det finns absolut utrymme. Men när du sa det där med kalops, jag bara tänkte på om konsumenten efterfrågar kalops, ska företagen förse dem med kalops eller ska företagen på något vis gå före? Hur tänkte du där? Nej, jag tänker att vi har varit ganska fast i, om jag tar liksom köttbranschen som exempel, som har varit ganska fast i att man konsumerar på samma sätt som man gjorde för 20 år sedan kanske, att det är kalops. Att företagen ligger efter, menar du? Okay. Att man bryr sig. Alltså, okay. Vi har inte varit särskilt bra inom branschen på att möta vad konsumenten vill ha. Att det finns inte uppdelat vad det finns för olika sorters kött, vad det finns för olika kvaliteter på dem, utan vi bara levererar ut någonting på marknaden och förutsätter att det ska finnas en konsument som vill handla det. Och så riktigt så är det ju inte. Man har ju helt andra krav och förväntningar som konsument idag än vad man haft tidigare. Och där har inte branschen riktigt tänkt med. Hur ska det uppstå då? Hur ska branschen hänga med då? Jag tror kanske inte så jättemycket från politikens sida, men jag tror att det är företagen som helt enkelt, man har varit inne i att det har varit en kooperativ förening där man som producent levererar in till en kooperation och sen så levererar de ut till en konsument, och man har inte riktigt tänkt på att det finns en slutkund. Men nu börjar det bli mycket mer diversifierad livsmedelssektor. Det är inte de här stora aktörerna. Det har varit mycket bara kvantitet och mindre kvalitet kanske. Ja, och man börjar se det nu att företagen, livsmedelsproducerande företagen och lantbrukarna börjar säga att det finns en slutkonsument och hur ska vi då kunna nå den på ett bra sätt. Så att det är liksom företagartänket som behöver utvecklas och som är på väg att utvecklas ännu mer. Okej. Okay. Ska jag svara på foodkick också? Eller? Så, ja, gärna det. Absolut. Det vill... Jag tror att det är absolut. Det skulle vara väldigt värdefullt. Som skåning så ser jag ju att livsmedelsproduktionen är oerhört viktig för regionen och för Sverige. Så att det är klart att skulle man få möjlighet att ha en foodkick i Skåne, så skulle det vara värdefullt i att man på ett nytt sätt kan koppla samman, det redan är på gång med att koppla samman olika aktörer inom livsmedels, men att det skulle kunna vara ett ytterligare avstamp i det. Så att jag är också för. Ja. Märta Stenevi, Miljöpartiet. Och
skönt att du är för kinkad. Det är jag också. Men jag tror när vi pratar innovation och livsmedel att vi har haft en tendens att tänka alldeles för smått. Vi skulle behöva tänka mycket, mycket större och mycket mer systemiskt än vad vi gör idag. Lotta nämnde cirkulära system, och det är ett sånt där begrepp som har blivit lite Miljöpartiet stämplat, vilket gör att många drar sig för att använda det. Men vad det egentligen faktiskt i grund och botten handlar om är ju att knyta ihop olika branscher och sektorer så att vi får bättre lönsamhet i hela kedjan genom att få till de här kopplingarna. Livsmedelsindustrin dras med, och framförallt primärproducenterna dras med, svåra problem kring sin lönsamhet. För att komma till rätta på det, vi kommer aldrig ha, tror jag, igen en väldigt stor och bulkproduktionsexport igen. Vad vi skulle kunna bli oerhört bra på, världsledande i Skåne och i Sverige, är tekniken för att producera effektivt och hållbart. Om vi kan koppla upp de här pengarna till exempel med som finns potentiellt i Kicken, med dels med andra pengar, men också med det som redan görs i Sverige idag, och så skulle vi både kunna få fart på produktionen och få den både effektivare och hållbarare, både för miljön och för ekonomin. Men vi skulle också kunna börja exportera den typen av teknik. Och där finns det väl, vi ser lite grann den tendensen när det gäller bioenergi, att vi inte är en jättestor producent och exportör av bioenergi som sådant, men vi har en rätt intressant export av bioenergiteknik. Och lite grann, man ska liksom bara jag ska inte raljera, men kanske provocera lite grann. Kanske är det så att för att kunna behålla en livsmedelsförsörjning i Sverige, där vi är mer, inte kanske till 100%, men åtminstone kröp uppåt 70 igen, självförsörjande på livsmedelsproduktion, så kanske vi måste se vår produktion som en stor testbädd för ny teknik och för ny innovation, som vi kan också föra ut i världen. Där vi ju får både effekter på vår egen miljö, på vårt eget samhälle och hållbarheten här, men också på andra delar globalt, genom att vi tar de lärdomarna och för dem ut i världen och också har möjlighet att då skapa mer lönsamhet. Vad är det för typ av teknik du tänker att man ska exportera? Liksom? Ja, jag tänker till exempel, vi har ju haft en lite för svartvit diskussion kring hållbara livsmedel, till exempel till miljövänliga livsmedel. Ekologimärkningen har varit extremt viktig för att konsumenten ska ha ett enkelt verktyg att efterfråga välproducerad mat. Men det har blivit för stelbent när vi bara pratar om ekologiskt och allt annat. Om vi ska kunna hitta en differentiering, märkning som gör att vi också gynnar det som ligger närmast och faktiskt börja titta på faktiska miljö- och klimatnyttor, då skulle man också stimulera den typ av produktion som gör att man till exempel bara besprutar precis det ogräs som man vill bli av med. Det kommer inte att klassas som en ekologisk produktion, men det skulle innebära att istället för att spruta över ett helt fält så sprutar man på de 2% av fältet som faktiskt är tistlar. Det är en produktion som skulle kunna vara en teknik som skulle vara oerhört intressant att utveckla med i det skånska och svenska lantbruket, för att sen exportera till större delar av världen som då också skulle få samma miljö- och klimat. Finns det där på gång någonstans? Eller? Det där finns på gång, och det är oerhört intressant, och det skulle kunna vara en tillväxtsektor för oss att arbeta med den typen av teknik för att bidra till en större lönsamhet i produktionen än den rena bulkproduktionen. Okej. Okay. Pontus Lindberg, Moderaterna. Vad säger du? Jag ser det ju som naturligt att Skåne försöker ta plats i det här arbetet. Och det är ju naturligt utifrån den position vi har när det gäller livsmedelsproduktion. Och sen så lyfter ju Märta fram många av de saker som vi måste jobba med. Vi måste ju finna mer kunskap och dra nytta av de möjligheter som finns. Och det är ju intressant med till exempel fiskproduktion i gamla svinstallar, som ju faktiskt är ett fungerande exempel på cirkulär ekonomi som ju fungerar väldigt väl. Och mer sånt behöver vi se. Är det så att ni tycker ungefär likadant fast ni är från partier som står en bit ifrån varandra? Vi kanske tycker ganska likadant. Så betonar, i de här frågorna betonar vi olika saker liksom. Ja. Det är liksom, det här handlar ju i grund och botten om företagande, och då måste det faktiskt också gå med vinst. Ja. Och vi har ju kanske haft en tendens i Sverige att vi har överreglerat saker och ting. Vi har varit lite för snabba att implementera alla nya bestämmelser som kommer från EU.
Och det funkar ju inte riktigt att göra på det sättet om man ska bibehålla konkurrenskraften. Så där finns det ju en del som vi kan vara väldigt oense om. Håller du med om det, Märta? Ja, fast jag skulle uttrycka det annorlunda. Jag skulle säga att vi har varit väldigt, väldigt dåliga på att nyttja det, de fördelar som finns i våra, i vår höga standard på miljö- och hållbarhetsproduktion och nyttja det för att faktiskt göra det lönsamt. För att alla företag måste ha en vinst. Det ligger i sakens natur. Och det är inte dåligt. Vi vill ha jobben, vi vill ha omsättning, vi vill ha den skattekraften. Men då måste vi också börja hitta hur gör vi det här, hur ser vi möjligheterna och lönsamheten i att vi har en så högkvalitativ produktion som vi har. Hur kan vi dra nytta av den och till att det kommer företagen till det? Men tycker du att det är ett problem att Sverige ska vara bäst i klassen och tillämpa EU-regler hårdare än andra som antyddes här? Nej, jag tycker inte att det är ett problem i sig, men vi måste ha en tillämpning av regelverket som gör det möjligt att bedriva en lönsam produktion. Men vi kan inte då säga att den lönsamheten ska se likadan ut som låglöneländers bulkproduktion, för där kommer vi inte att vara. Där kommer vi aldrig att hamna igen, det tror inte jag. Det gör vi inte inom annan industri och det gör vi inte heller inom livsmedelsindustrin, utan vi behöver hitta det som är våra fördelar, och det är kunskap, det är forskning, det är innovation och där vi hittar ny teknik, och då kan vi också få globala effekter på miljö och klimat som är oerhört intressanta för oss. Så vi kan hitta målsynergier snarare än målkonflikter mellan miljö och lönsamhet för branschen. Okej. Vi har också Anders Månsson här, kommunalråd från Bjuv. Ni har ju ett stort projekt på gång som heter Food Valley of Bjuv. Låter väldigt pampigt. Vad är det egentligen? Ja, det handlar om mycket av det som man har pratat om här innan, alltså det innovativa. Bland annat finns det projekt som vi nu försöker så att säga tagga upp till 15 hektar tomatodling. Och det fantastiska med det är det att man skulle kunna äta svenska tomater på julafton. Som smakar som sommartomater. Och då tror jag att de som nu... Så man inte behöver gasa så de blir röda och sådär som man gör... Nej, precis. Här. Utan de produceras i Sverige året runt, så att säga. Och det området som finns i Bjuv nu när Findus lägger ner, tar man tillvara alla de delarna som finns med biogasanläggning som är ansluten, finns ett eget reningsverk, allt med livsmedelsgodkänt område, så ser vi egentligen oändliga möjligheter att kunna göra dels tomatodling. Det finns redan odling av tigerräkor, som då naturligtvis inte är rödlistad. Nej. Det kan även kopplas till odling av ljus, 5000 ton på årsbasis på en sån här anläggning. Där vi då får cirkulation så att säga på allting. Men hur får man till en sån här tomatodling mitt i vintern som är klimatsmart? Det görs på ett sätt som är energisnålt helt enkelt. Detta bygger också på att vi måste få bättre anslutningar till vår fjärrvärme. Med en annan industri. Vi har gått in och sökt pengar för det här tillsammans med regionen, mot stat och regering. Att ge oss lite pengar så vi kan satsa på det här, så tror jag det kan bli bra. Inte bara för Bjuv, utan det blir jättebra för Skåne och framförallt för Sveriges livsmedelsproduktion. För ni pratar ju om en industripark där i Bjuv. Alltså då är det har varit ett stort företag och nu ska det bli många företag. Då. Hur många tänker ni liksom? Ja, det är hur många siffror man vill lägga på det så att säga. Ja. Men hur stort är området? Min personliga förhoppning är ju att... Med alla de här varvsnedläggningarna som man har haft, det har genererat det att efter ett antal år så har man fler arbetstillfällen inom området. Så att jag kan väl se framför mig inom en 5-6 års period att vi har 25-30 företag, kanske 30-40 anställda varje företag, och då är vi helt plötsligt över den siffran som man säger upp idag, alltså 450 anställda. Sen ska vi inte glömma de här alltså 750 bönderna som blir drabbade med att man inte får odla arter som är bra för växtföljd och så vidare. Det försvinner lite i diskussionen, men det är jätteviktigt för allting annat som ska växa. Okej, tack så mycket. En koncentrerad politikerdiskussion här. Jag vill allra sist ge Märta Stenevi möjlighet att komma med några avslutande kommentarer. Avsluta då med den här foodkicken. Jag inser att det inte är ett helt enkelt begrepp att ta till sig i en sån här kort diskussion. Men det handlar alltså om ett väldigt stort innovationsanslag från EU under 7 års tid. Det finns ett konsortium som har gått in och som har ett co-location center i Sverige, Danmark.
Om vi kan koppla upp de pengarna med de här tankarna som jag tror ändå tycker att jag hör att vi är väldigt överens om, så har vi möjlighet att bygga en helt ny industri, både den cirkulära, det som Anders är inne på, där vi använder restvärme, där vi använder restprodukter för att bygga bioenergisystem, där vi använder restvärme från industrin för att odla och så vidare, där vi får till ett kretslopp. Här finns en enorm möjlighet, och vi kan sätta Sverige och Danmark och vår Sundsregion och hela landet på kartan ut mot Europa när det gäller livsmedelsproduktion, och hitta de här synergierna mellan miljö och lönsamhet i industrin och få dem att arbeta ihop. För där är inte med nödvändighet en målkonflikt. Där finns stora målsynergier, och de ska vi ta vara på. Men det händer väl att det är målkonflikter? Det händer att det är målkonflikter när man inte använder det på rätt sätt. Men kan vi använda den höga kvalitet som vi har utifrån våra regelverk och nyttja den för att exportera den teknik som drivs fram av de regelverken och de nyttorna som vi har i produktionen till följd av de regelverken, då kan vi också börja få målsynergier snarare än konflikter. Okej, okay. Tack så mycket. Finns det några publikfrågor? Så har ni möjlighet att ställa frågor här till panelen som står kvar här. Där har vi en. Frågan var plan B då. Om det inte blir någon foodkick, vad gör ni då? Ja, du får svara först. Lotta Turner, Livsmedelsakademin. Använd mikrofon. Om vi har arbetat samman en europeisk agenda för det som vi ser som några av de största utmaningarna, så måste vi ju göra det här i alla fall. I den nordiska styrelsen som jag sitter i, så säger vi, om vi inte skulle vinna, det är inte så att vi inte får en foodkick, då knackar vi på det vinnande konsortiet dagen efter. Det är klart vi måste göra det här. Annars får vi välja att inte äta. Fler synpunkter? Någon mer? Nej, jag instämmer i det. Lotta och jag jobbar ju väldigt nära kring arbetet med foodkicken. Och det vi ser är att vi, det system och det nätverk som vi har byggt kring det arbetet kommer den svenska livsmedelssektorn att ha väldigt stor nytta av även framåt. Vi bygger nu ett sätt att arbeta ihop mellan olika industrier och olika delar av marknaden som vi kommer att ha väldigt glädje av. Men däremot vill jag säga att nu har det låtit liksom att det vore lite bra om vi fick foodkicken. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och ett tydligt ställningstagande från regeringen, ett tydligt ställningstagande från riksdagen, ett tydligt ställningstagande i den nationella livsmedelsstrategin, precis hur viktigt och tungt den här ansökan är, hur central den är för den svenska innovativa livsmedelsutvecklingen. Det är ett åtagande som vi skulle behöva, för den här kicken är viktigt. Det här är inte småpengar och det är inte en liten satsning. Det här är viktigt för oss. Du nämnde riksdagen. Vad säger du, Monica Heide? Nej, men med tanke på att vi faktiskt håller på att ta fram en livsmedelsstrategi och förhoppningsvis så är den på plats här nu till våren. Så med det säger vi också från regeringspartierna att det här är en väldigt viktig fråga. Och det är klart att får vi inte den här kicken, så måste vi fortsätta jobba med frågan i alla fall. Sen exakt hur och i vilken form och så vidare, det får ju visa sig. Och Backteman redovisade ju här tidigare att man lägger ju faktiskt redan och sagt att man ska lägga pengar till detta. Både till Food Valley Bjuv och till foodkicken om det kommer. Inte exakt hur och i vilken form. Alltså, det kan ju inte jag stå och lova här idag. Mm. Men det är klart att vi måste. För vi säger ju att det här är en urviktig fråga. Vi måste ta tag i vår livsmedelsproduktion i Sverige av många olika anledningar. För att vi ska faktiskt kunna äta i framtiden. Och Backteman sa ju också att det pågår diskussioner med de borgerliga partierna. Vad säger du, Kristina? Centerpartiet. Ja, nej, men jag tänker, om det inte blir av med den här foodkick, så samverkan och samarbete är ju liksom aldrig onödigt. Det är ju inte ogjort liksom. Så det är ju bara att man försöker ta den här plattformen vidare på något sätt. Och jag hängde upp mig lite grann på det som sades i tidigare panelen, att vi har inte någon riktig spjut, så inte någon riktig spets idag. Jag tänker att det här kan ju vara att, oavsett ifall det blir foodkick eller inte, så kan det här vara en utmärkt plattform för att samla oss kring någon form av spets. Vi hade ju i Matlandet Sverige, var ju ett försök i att någonstans säga att Sverige ska vara eller Europaledande i alla fall i mat. Och det är ju bra ifall vi försöker hålla vidare vid den visionen, att vi
har en god tillgång och vi har bra förutsättningar och det här skulle kunna vara någonting att bygga. Men hur verkar den här strategin skilja sig från Matlandet Sverige som var den förra regeringens? Regeringen har ju lagt ner Matlandet Sverige helt och hållet, så att det finns ju inte alls. Du, eller? Nej, det är väl klart att det var ju ett jättearbete som var gjort. Det var ju arbete, man hade startat upp det och fungerat i 8 år och har gett goda resultat. Så det är väl klart att jag hade önskat att man hade använt det som en plattform att arbeta vidare om istället för att göra om ett arbete. Men nu är det ju som det är och vi försöker göra vad vi kan för att det ska bli en så skarp strategi som möjligt. Mm. När du säger att det ska vara spetsiga satsningar, så vad betyder det egentligen? Är det bara ett kraftuttryck liksom, eller? Nej, men jag tänker alltså, att säga att Sverige ska vara Europaledande i mat, det är ju en spetsig vision ändå. Jämfört med att ifall vi ska bli mer hållbara eller bli mer skapa förutsättningar för bättre hållbar mat eller så där, så är det ju en tydlig spets. Men spets handlar ju också om att vi måste ha mätbara och tydliga mål vart det är vi vill någonstans. För annars så kommer vi ju flytta runt lite grann i produktionen, om de här långsiktiga spelreglerna som efterfrågas från näringen och från industrin kommer ju bort. Så det blir jätteviktigt i den här livsmedelsstrategin att det verkligen blir långsiktiga mätbara mål som vi kan arbeta mot allihopa. Vi har 3 minuter kvar. Någon ytterligare synpunkt? Någon ytterligare fråga kanske? Tyst som i graven. Monica? Nej, men man kan väl bara understryka hur viktigt det är att vi faktiskt får den här livsmedelsstrategin på plats, så att vi är överens om det, så att vi faktiskt får en långsiktighet i det här arbetet, för det behöver vi. Och jag håller inte med Kristina riktigt att när hon säger att det arbete som gjordes med Matlandet bara lades ner och så gjorde man ingenting med det. Erfarenheten av det som gjordes i Matlandet, det är klart att det används i det arbetet när man har tagit fram en ny livsmedelsstrategi. Det arbetet, kunskapen finns ju där. Märta? Ja, men ett medskick då till den nationella livsmedelsstrategin skulle väl från min sida då vara bli överens. Det här är för viktiga frågor att hamna i en partipolitisk slagträsdiskussion. Det här är frågor som vi måste landa ner. Se till att bli överens i den här frågan så vi får ett starkt stöd för den nationella livsmedelsstrategin. För vi behöver den när vi ska arbeta i Skåne. Oavsett ifall det är Pontus som sitter och styr de här frågorna från Skånes sida eller det är mitt parti, så är det fortfarande så att vi måste ha en nationell plattform som är stabil och långsiktig och bra. Ni har ett jättestort ansvar i att se till att ni faktiskt hittar ihop er i den här frågan. För så viktig är matfrågan. Så bli överens i mitt medskick. Och då är det ju så att det är ju företagarnas villkor är ju det centrala. Det måste ju faktiskt löna sig att driva den här verksamheten. Och då måste man våga ta i de frågorna också. Det får vi slutorden. Tack för att ni har velat lyssna på den här diskussionen som åtminstone jag tyckte var ganska tydliggörande och produktiv. På lokal och regional nivå verkar inte finnas så särskilt stora, så mycket olika uppfattningar. Så kan man ana lite grann kring Matlandet Sverige så på nationell nivå. Men det verkar finnas rätt mycket energi i frågan, i alla fall en ganska tydlig slutsats. Tack för att ni ville delta och att ni ville lyssna. Tack så mycket.